Ursäkta, när borstade du tänderna sist? Nyss, hur så då? Vill du pröva? Vi bad ett antal personer som nyligen borstat tänderna att borsta tänderna igen. Med nya Pepsodent bikarbonat-tandkräm. Bikarbonat är ett naturligt ämne som neutraliserar syra så att pH-värdet i munnen balanseras. Tänderna känns så rena att du upplever skillnaden. Nya Pepsodent bikarbonat. Prova själv så känner du skillnaden. Pepsodent bikarbonat innehåller fluor och har därför rätt att bära Sveriges tandläkarförbunds symbol. Den här overallen är gjord i bävernylon. Den tål både kyla och väta. Fodret är av mjuk fiberpäls och lätt att tvätta. Vi som har gjort den har själva barn, så vi vet vad som krävs och vad som är ett bra pris. När vi startade det här hotellet så ville jag att det skulle vara trevligt och inbjudande. Allt skulle vara perfekt. Men det var ett problem. Jag hade köpt några fina morgonrockar som inte kunde tvättas i mer än 40 grader på grund av de färgade broderierna. Och man kan inte undgå fläckar från choklad eller apelsinjuice. Självklart har jag prövat olika tvättmedel. Men vid låga temperaturer försvann ibland inte fläckarna helt och hållet. Det kunde jag bara inte acceptera. Ja, som tur är har jag upptäckt Ariel med extra tvättkraft. Ja, Ariel är förbättrad med extra tvättkraft, så även vid tuffa tvättförhållanden som ett 40-gradigt kortprogram klarar nu Ariel bättre svåra matfläckar som choklad, juice, ja till och med rödvinsås. Så rent hade jag inte räknat med att få det på 40 grader. Det är ju nästan helt perfekt. Ska det vara extra rent, ska det vara Ariel. Dina händer visar vem du är. Nya Palmolive Soap and Cream är en flytande tvål som rengör dina händer, återfuktar huden och gör den smidig. Du har fortfarande chansen att uppleva Rock Donalds och Freds stora favorit Super Big Mac. En 150 grams hamburgare av 100% rent nötkött som dagas precis som en Big Mac. Du får den till vår specialmeny The Flintstones & Company med pommes frites och läsk. Men skynda dig hit då. Stenåldern varar inte för evigt. Hej, det var inte igår. Hej, jag låter det växa lite, vad tycker du? Vi behöver nog ta bort lite här uppe. Gäller till exempel. Ja, du kan ju alltid försöka. Då prövar jag med det här. Clarasil mjällschampo i mitt hår. Lita på mig. Vi tvättar halva håret med ett vanligt schampo och den andra halvan med Clarasil mjällschampo. Efter några tvättar med det vanliga schampot. Ingen vacker syn. Men med Clarasil mjällschampo, inget mjäll. Och det ser fantastiskt ut. Se bara på klippningen. Clarasil mjällschampo. Snyggare hår där mjäll inte finns. Det finns ingen människa som har sett det här tv-programmet. Inte jag heller. Men det kommer vara fullt av händelser. Trevliga människor, intressant kommer det att bli. Människor som är på väg någonstans. Människor som har gjort någonting får lov att fråga ett ögonblick. Vem är ni? Ingen aning. Ingen aning. Ingen aning. Han har ingen aning. Och det är många som inte har någon aning, det kommer ni att få se. Huvudsaken tycker jag är att de kommer i grevens tid. Aktiva katter behöver riktig näring varje dag för att hålla formen. Med nya KitKat Fint och läckert får katten inte bara de finaste köttbitarna utan också läckra grönsaker. Tre goda smaker i praktisk portionsförpackning. KitKat, för katter med aptit på livet. Det goda i naturen finns i blommans nektar. Respons shampoo med nektar vårdar ditt hår och ger dig ny fyllighet och vitalitet. Var rädd om ditt hår. Det är en del av din personlighet. Miss MacBella looks so fine. You should see the way she walks. She's the girl I gave my heart. And you'll never see us part. Miss MacBella looks so fine.
en skriftlig garanti till Sverige som gäller alla nya bilar oavsett märke. I 40 000 mil eller 10 år utan premier eller självrisk. Quake Estate ger dig världens bästa motorgaranti på Sveriges bästa verkstäder. Fyll på med garanti från Quake Estate. Har du sett Walker, Texas Ranger? Ja, så borde du kanske göra. You haven't seen anything yet. Ja, du har du inte sett något ännu. Now, do you feel like talking? You guys made him a ranger, you're nuts. Walker, Texas Ranger, varje lördag kväll klockan 21 på TV3. Strunt i att tvätta håret ikväll. Titta på låt kameran gå istället. Det sköljer skallen så behagligt ren. Befängda bedrifter, blåslagna barn. Lekar som verkligen gör dig till medelpunkten i sällskapslivet. Med dina färgstarka berättelser om vad du sett på TV3. Och Kalle sändare förstås dessutom flera nästan nya skämt. Låt kameran gå helt utan tungmetaller. Ikväll klockan 20 på TV3. Ett underbart program. Helt utan tungmetaller. Titta då. Jag kommer att vara där.